G'day everyone, it's Mr. Gomez here. Today it's really windy. I actually almost lost my cap twice. Here with one of my subscribers. Look at one of my subscribers. Hello! How are you doing? What? How are you doing? Kallt svenska. Har du bra? Ja. Ja. Tänkte liksom bara. Jag förlorade faktiskt nästan min caps två gånger nu på grund av att det blåste så jävla. Sån jävla stormen då eller? Ja, men jag har varit med om värre. Helt galet. Jag har ju vuxit upp med båt i stort sett hela mitt liv. Morsan och farsan har det. Mm. Jag har faktiskt varit och seglat med en båt som morsan och farsan köpte i England. Okay. Och seglade tillbaka den till Sverige. Ja. Och då åkte vi ju förbi Nederländerna och hela Kielkanalen och ja, det var jättelångt. Det var... Hade ni hård sjö? Ja, för fan. Och det är ju så jävla öppet så det finns inget skydd för... vet du det? Vinden. Ja, naturen. Och liksom innan... Jag tror att det var då som vi skulle åka ut. Precis där Mariestads skärgård slutar. Mm. Där så var det en båt... Som blixten slog ner i. Mm. Och det var precis mellan de här landmassorna som går ut i Mariestads skärgård. Precis mellan där. Small det. Ja, det var en båt där som fick... Hela jävla vägen därifrån. Och så sista, det absolut sista, då small det. Ja, nej det var i början typ. Ja. Det small. Precis utanför Mariestads skärgård. Vi åkte med morfars båt. Nej, Jocke. Nej, för fan, det var det inte. Jo, Jocke med mor... Nej, fan, hur var det? Jocke med morfars båt till England för att kolla på den här båten. Det var då jag. Mm. Och sen så åkte vi till England och biluffade ända till där vi hade fått båten. Mm. Seglade vidare hem. Och sen, ja... Morsan och fars, vi blev alltså stoppade av tysk militär, tysk polis. På grund av att vi åkte i en fartled för skepp. Okej. Okay. Så vi blev stoppade och liksom omdirigerade. Ja. På grund av att det var tysk fartygsled. Ja. Så det var ju, ja. De skulle tulla er och skit, eller? Nej. Vi skulle liksom... Vi låg på... Vi åkte för nära där alla fartyg och sånt där. Ja, och de bara stoppade er. Ja, de stoppade er och bara omdirigerade oss. Och bara flytta på er, era små jävla människor. Ja. Ja. Så vi blev ju... Ja, det var lite sådär... Vilket håll bor du? Jag bor där bort. Jag med. Vi rör oss eller? Ja. Eller? Har du bra ikväll? Jo då. Förutom att jag fick faktiskt paranoia tack. Nej! Jo, så här att jag var inte på någon kompis som skulle komma här. Men de kom ju aldrig. Så jag berättade om det var just hade hänt någonting. Så då blev det ju paranoia, tack och jag. De sa att de skulle komma. De skulle försöka fixa skjuts. Och om inte de fick det så skulle de försöka komma dit med cykel. Men de kom aldrig. Nej, vad tråkigt. Ja. Har du sett arbetet här, eller? Ja, för de håller på med allt. Va? Vad gör de? De håller på och... järnvägsskener här. Jag såg att de spärrade av
vad heter det, överfarten? Ja, jag filmade ju här i torsdags. Då gick jag ju här då. Och då såg jag ju att de höll på och bytte skenorna. Ja, för jag åkte förbi och jag såg att de stängde av vägen och grejer. Det var järnvägsskenorna som skulle bytas. Jag har faktiskt inte... Jag tror att de själva skenorna, tågskenorna du vet. Ja. Jag tror att de bytte ut det. Så jag gick ju här och såg, sa bara... undrar jag så här, fråga på engelska, vad fan är det de håller på med? Ja. Och då så, såg jag, ja de måste fan mig byta järnvägsskenorna om det går det. Oh. I'm sorry. I was speaking in Swedish, but anyway. We were just talking about... first of all, the storm that I actually lost my cap twice, almost, and about the changing of the railways. They were worn out, and might actually occur some accidents. Det blåser rätt bra idag ändå. Ja, jag har faktiskt en riktig jävla idé som jag kommer att försöka genomföra när det kommer till YouTube. Ja. Jag har snackat med Micke och han sa att jag kan filma det här. Och det ska vara så här att... går världen under på grund av att det är en hans dröm. Och jag har filmat. Det är hans dröm. Och sen är det så här att efter det så kommer det vara så att jag var några som försöker få i uppdrag att ja, rädda till allting. Jag som facetimer då, honom. Man hittar en, vet du det? Skriven där. Och där står det att för att efter det få allting till normalt, då måste du döda den som vet du det? Gör det här som väcker den här varelsen. Ja. Så jag kommer dö och jag kommer försöka få massor med saker, ja, massor med vad heter det, rekvisita till det. Och vad heter det? Då kommer det vara så att ja. Först är det så här att jag ska filma på jorden då. Ja. Och sen ska jag göra så att alla blir liksom rädda, för helt plötsligt börjar det bli vitt. Mm. Så lägger man till det då på med Movie Maker. Ett program som man får betala 1000 spänn för. Mm. Och då blir allting helt vitt och folk undrar vad fan det är som sker. Och så är det några få personer som jag väljer ut och som kan som går på det här uppdraget då. Och en efter en kommer de att dö så småningom. Och
så är det väl tre eller två personer som är kvar, och då får man tag på att få reda på att den som startade måste dö för att kunna avsluta det här, för att få den här rymdvarelsen att börja somna igen. Ja. Och då är det inte, då är det personer som inte vill det här, som inte vill döda mig. Och då säger jag bara, ni måste, för det här är det enda sättet att rädda världen till. Och sen slutar det. Fan, helt slut. Ja, men liksom så här, där är det. Det kanske blir lite memorials. Jag ska in här. Ja. Vart ska du? Jag ska vidare. Okej. Okay. Ja. Men det blir liksom så här minnesstund och sånt där. Ja. Och sen liksom, och så sätter man ut så här fejkgravar någonstans, och sen liksom för att hedra dem som har gjort det här och fått hela världen att, ja, bli hel igen. Ja. Liksom, liksom. Köp, bara testa och bara köp på det. Ja. Får jag 5 miljoner, eller 1 miljon, vad heter det, prenumeranter på det, då är jag känd sen. Då är det fan, då är jag känd. Ja, men då, liksom. Det är ju det, man måste hitta på någonting. Ja. Jag hade tänkt att dela upp det. Man måste genomföra det man hittat på. Ja. Jag hade tänkt att dela upp det i 5 olika delar som är liksom en miniserie då. Så om du vill vara med så kan du... Ja, för fan, jag är på grejer alltså. Rakt av. Today we're going to end this clip. All those Mr. and Mrs. out there, like, subscribe, comment, and turn the notification button on so you actually can follow everything that I do. Do you have anything to say? Fabulous subscription to all of you. You know, just having fun in the hometown, great of ideas, and just having fun. Yeah. Yeah. Just having fun. Always. Big shout out as well to my subscribers. Yeah. Peace.